Jättefint. Du märker, högervarv är mycket lättare egentligen. Och vända huvudet lite och lätta. Och vända huvudet lite och lätta. För här kan du tänka dig vända huvudet. Så hon följer ännu inte så mycket med. Du vänder framdelen egentligen. Så du följer huvudet. Nu smält igen den. Allt är det gott. Så och innerskänket, Kajsa, inte försöka dra honom med yttertygen ut, eller henne. När du kommer runt hörnan så aktiverar du innerskänken istället. Så. Ställning, innerraden. Höga tyger lite kortare, den glider i handen för dig. Där blir det rätt. Och lite lättare i händerna, mitt framför dig. Beröm henne, jättefint. Kolla Kajsa, du förstår igen, den känslan som du fick där, den arbetar du på att få i vänster sida. Ja. Men hon ser riktigt fin ut. Hon har blivit lite smalare också, ser ut. Håret som är borta. Det är kanske nya grejer att man ska gå till arvvåning istället.